Oliver. Hej Katrin. I din roll som rastvärd här på skolan, vad tycker du är viktigt när det gäller hälsofrämjande skolutveckling? Ja, vi kan väl börja och säga med att mitt yrke så är det väl två arbetsuppgifter som är viktigast. Och det är att vara ute på raster samt att vara i innemiljö. Och ute på rasterna, det som är väldigt viktigt där, det är ju självklart att vara med ungarna och göra aktiviteter. Men på samma sätt som att man ska göra aktiviteterna, att föra en kontakt med barnen och göra det på ett bra sätt. För jag kan föra en aktivitet och inte ha någon kontakt med barnen, och då blir det inte speciellt kul för barnen. Medan om jag har kontakten i samma tillfälle, då blir det väldigt, väldigt bra. Även styraktiviteter som de gör, till exempel om de spelar fotboll, att man kan försöka styra det på ett sådant sätt att de eleverna som kanske vanligtvis inte tar så mycket plats kanske får bollen lite oftare än de andra eleverna. Att man kanske tonar ner de eleverna som har tagit ett steg längre. Och sen är det ju som sagt inne i miljön. Och det kan ju vara allt från att följa elever in i klassrummet till att vara ute i korridorer. Till att promenera runt med eleverna på skolan. Och inne i klassrummet så är jag ju en liten allt-i-allo. Då jobbar jag ju främst mot eleverna med kontakt och försöker prata med dem, hjälpa dem att komma ner på deras nivå lite grann. Och sedan ute i korridoren så försöker jag samma sak där och hålla en kontakt. Det är väl egentligen det övergripande som går både på raster och inomhus. Det är ju kontakten med elever och få en bra relation. Och det är lite som vi pratade om här tidigare, att om man kanske ser en elev som går runt, eller en elev kanske går ut från klassrummet, att man går ut och sätter sig bredvid eleven, eller man går ut och pratar med eleven, och det behöver inte nödvändigtvis vara det som tynger eleven från första början, utan det kan till exempel vara att man vet att eleven har fått en ny cykel, och kanske man går och frågar, men hur funkar cykeln, och vilken färg är den, och var den bra? Och då kommer alltid det där som tynger eleven kommer fram då, och då kan man jobba utifrån det på ett väldigt bra sätt. Och sedan en till sak som är, som man ser ofta tid på morgonen, är det att man försöker titta på elever kanske hur de mår redan när de kommer in i skolan, och att man direkt kan prata med lärare eller liknande så att de vet situationen. Och på samma sätt där, gå in om det går, prata med eleverna och försöka få dem positiva till dagen. Och ja, det är väl ungefär övergripande vad jag gör. Sen finns det ju väldigt mycket mer också, men det är väl det viktigaste, tror jag. Tack. Så lite så.